Ja, Selånge 2 kommer hit. Jag hade hoppats på skrälla mot Svartvik. Ni ligger väl trea i tabellen eller vad det var? Ja, delad va? Med Svik, de ligger för oss på målskillnad tror jag. Ja, och målskillnad. Idag blev det ju 1-6. Men jag tycker ni står upp ganska bra ändå. Tränare Jesper Jonsson. Jansson. Ja, det är bra AIK. Hade varit något annat. Ja, det var något annat. Ja, nej men vi tycker att vi gör en bra match. Och Svartvik är jävligt bra. Så 6-1, det är lite mycket mål att släppa in. Men jag tycker vi går för det och sätter dit ett mål och släpper till lite bak på slutet. Annars men ni reducerar det till 1-4. Sen har ni ett bra läge till 2-4. Och ja. Menar, det är 10 minuter, en kvart. Ja, år, precis. Så. Vi gick för det där på slutet och försökte sätta lite press på dem. Och sådär, men ja, nej, det gick inte idag. De är för bra, helt enkelt, Svartvik. Ja, så ni har ju haft en stöttepelare här nu, eller stöttespelare, vi ska kalla honom nu under hösten, Stefan Näslund. Ja, precis. Idag kunde han inte vara med. Nej, precis. Det var inte här i jakt, men det var något annat, det var jobbet. Nej, så det var synd att han inte kunde vara med. Det hade kunnat kanske gjort lite... Han kan göra skillnad, men jag tycker de här grabbarna som är här, de gör det jättebra. Men det var precis, det saknas en här förare på planen. Ja, exakt. När det börjar gå lite grann emot. Ja, så är det ju. Ni är med länge och trean kom ju på slut i första där och det var ju... Ja, det var synd att vi släppte den med en minut kvar där på... Ja, så får de en straff och så... Ja, det är lite hörnor och sånt där som... I första. Ja, tre var ju två hörnor och en straff va? Ja, yes. Och sen, ja men vi tycker vi har lite koll på Närkman och är ganska nöjda och så stänker han dit tre i slutet ändå. Vad tycker du om det här i serien nu? Först Råse, Fränsta 2 ur och idag kom beskedet att Sundsvalls FF 2 plockar ut, tar sin match ur skolan också. Ja, det är svårt att få ihop det på hösten. Så är det ju alltid, nu försvinner folk och de flyttar och studerar. Jag tycker det är synd. Ja, det är jättesynd. Det blir omräkningen av serien och det är lite trist. Ja, det blir synd. Det är trist. Så, ja men vi har en match kvar, så då siktar väl på den. Ja, och idag fick ni spela hemma borta. Ja, hemma borta i Svartviks tröjor också. Till och med det? Till och med det. Ja. Kom ni era rödblårande? Ja, vi hade rödblårande med bra. Ja. Jag tänkte, ni är hemmalag så det är de som spelar ut. Ja, vi hade två hemmamatcher mot Svartvik. Ja, jag vet förbundet. Inte. Hur tänkte man det? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har inte frågat. Vi löste det. Ja, men ni har gjort en bra säsong ändå. Ni är ett väldigt ungt lag. Förhoppningsvis några av de här spelarna tar en plats i representationslaget. Ja, men det tror jag. För jättemånga av dem som är här idag kommer ju att göra det framåt. Så att, många bra spelare har vi. Ja. Så är det. Ja, det är en stor bredd både på A och U-lag. Ja, absolut. Ja. Nej, men så ser jag bra ut för framtiden. Ja. Ja, men då tackar vi för i år. Nu har ni som sagt en match kvar stöde. Ja. Borta va? Borta. Ja. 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 Se om ni kan klämma den där tredjeplatsen ändå då. Ja, vi går för den. Ja, eller andra platsen. Vi sköter nära det. Ja, jag tror att det är... Timrå eller hinner. Timrå är för långt ifrån. Det är 5 poäng upp. Det får vi inte på en match. Ja. Nej, det är synd. Kan vara fler lag som drar sig. Ja, tackar Jesper Jonsson för ikväll. Tack så mycket. Tack.